Ja, men jag menar, det är ju klart att det kändes lite konstigt att vara äldst. Och jag fick ju inte läsa med de andra konfirmanderna. Vi träffades ju bara på samlingarna. Men jag fick ändå vara med på gruppbilden, så att det var ju kul. Jag har varit med på 12 gruppbilder. Det betyder ingenting. Det är förrädiskt. Du kan titta på en gruppbild och tänka, ja, oj, det här är verkligen ett gäng. Men egentligen, det där är en hundradels sekund. Och sen splittras alla. Du kan inte lita på en sån gruppbild. Det misstaget, det tänker jag inte göra om. Mm.